stark att lägenheten som han har ser ut som Noaks ark. Han sköter alla djuren nästan som ett heltidsjobb, och favoriten är en bäver som han döpte Bob. Ja, Busses bäver Bob har det sjätte sinne för hur han ska göra för att få en liten pinne. Han fäller stora träd i ett utan att bli minsta svett med hjälp av sitt överbett. Busses bäver Bob. Bor finns det en å där Bosse brukar fiska upp en öring då och då. Han kom dit en gång och skulle fiska men fick ki, för det fanns inget vatten kvar i ån att fiska i. Bosses bäver Bob hade byggt fördämning. Det skapade förstås hos Bosse väldigt stor förstämning. Men glad i hågen bort och fram i sin nyanlagda damm var det en som muntert sam. Bosses bäver Bob. Ibland får Bosse för sig att ta bilen på en tur. Då brukar Bob få följa med för annars blir han sur. Det hände sig när de var ute på en sån strapans. De stötte på en timmerbil på en parkeringsplats. Bosses bäver Bob blev så exalterad. Det var som om man såg det som att lunchen var serverad. Av timret blev det bara svinnet, aldrig skådat plockepinn. Och vem satt sedan tjock och stinn? Busses bäver Bob. Att Busses bäver Bob har smak för trä kan alla se. Och nu har Busse fått en som han tycker bra idé. Han ska skicka Bob på uppdraget att snida till de skallar ut av trä som styr vår värld vid ingen vill. Ja, Busses bäver Bob, han ska bli agenten som reser runt vår värld och korrigerar parlamenten. Så kom ihåg det nu att när vi får en politik som bär, då vet vi vem som varit där. Busses bäver Bob, ja! Bob.